Hello, världens sämsta hårdag. Hej allihopa! Som ni vet så var jag i Stockholm i helgen och det var så jävla kul. Jag åkte dit på lördag morgon, kom för sent till Splay Day som var på Gröna Lund, och så var vi på Gröna Lund. Och sen så gick vi hem och så var det guldtuben. Nästa dag så var vi på Haket. Och det var så kul att träffa alla mina internetvänner och... Ursäkta att jag är så hemsk idag. Jag är fortfarande liksom trött efter detta. Alla var så jävla trötta på söndagen. Jag var fortfarande excited. Jag hade inte känna den tröttheten. Och sen när jag kom hem och skulle sova så var det liksom så här. Så har jag varit så i 2 dagar nu. Men jag filmade ganska mycket. På lördagen. På söndagen inte så mycket. Då ville jag mest liksom umgås. Ursäkta om det blev så här hoppigt i videon, men... jag kunde inte filma hela tiden, så ja, det hoppar lite. Men... hej! Mamma, hej! Hej! Oh my god, ni fattar inte så lite. Jag kan inte ha solglasögon på mig, för jag ser löjligt. Men idag är dagen av våra liv. Det är guldtuben, för som har visat det. Plus att Gröna Lund. Vi ska Splay Day på Gröna Lund. Jag och mamma är på väg till flygplatsen i Ängelholm. Så ska vi flyga till Stockholm. Och vårt plan landar 09:14. Vi ska vara på Gröna Lund 9:30. Så att hoppas vi kan gå ner på 16 minuter. Woop! Ja, jag ska i alla fall blogga den här helgen. Så, I morse när jag vaknar. Så typ skakar jag i hela kroppen. Och jag vet inte, det är alltid så när jag ska flyga. Det är inte för att jag är rädd eller något sånt. Det är typ för att jag är excited. Jag har aldrig varit i Stockholm liksom, så, men... jag har fortfarande inte fattat det idag. Och idag ska jag träffa alla! Hur gör man här? Nej men gud, jag orkar inte logga. Alla gör det. Hur gör man? Okej, nu testar vi detta. Wow! Wow! Oj, snyggt! Får böja den lite så. Hur gör man det? Så, oj! Jag är redan snurrig. Jag har 2 karuseller och jag är snurrig. Tossen! Såhär, jätteawkward när man vloggar. Jag är så till är det inte så här? Är det den där? Insane. Det är den här. Nej, fan, alla YouTubers. Eller alltså alla inte bloggare. Ja, det känns bra. Vad ska vi åka nu? Jag vet inte hur du ska åka. Insane. Det är klart vi ska åka nu. Ja, det är klart. Åh! Jaha, ja. Ja, vi ska åka insane. Wow. Det här är Elin. Det var ni höjs i det. Ner den på henne. Synd, gör det nu. Och Kelly där bak, Maria. Oh my. Nu ropar jag. Man hör faktiskt vad du säger från de andra. Ja. De pratar typ danska, de typ, nu håller du kif, nu kogar du. Jag förstår inte danska. Nej. Hej! Här är maten. Ja, men vad fan. Vad fan, yo. Det är bara kom fram. Ja, det är en sån där telefon. Jag får... Naha. Hej.
sånt här kan man äta. Du kan ju inte vlogga själv. Här får jag lösa åt dig. Så här. Det är en vattenvinkel. Alltså, ja, vadå? Vad vill du? Nej, men ja, så att vi ser till att det är en värdekultur mat och drygt. Filmar du fortfarande? Hej! Är det 70 då? Eller hur funkar det? Ha? Ja, då ska man då inte det med mat. Det är pizza. Det är någon nacho. Och där är någon elskit. Va? Oj, vad glad. Åh, oh, men gud, jag vet inte att det filmar på de pizzorna där. Det dreglar. Nu börjar regna. Nej. Vet du hur bra jag är på att vlogga? Jag har sagt... du inte idag, men någon gång har jag gjort det, ja. Var det bra? Ja, jag vill också. Let's do it då. Se aslångt här. Är det? Ja, men det brukar det vara på Kvasta. Får den här lappen för evigt? Nej, nej, det är för sig. Ja, nej. Vad säger du? Va? 50 kronor. Det var så fan. Oh, fan. Nej, men nu räcker det. Fan. Lida! It is 99! Vänta, Inception. Oh, insane, den är jätterolig. Hej! Alltså det är riktigt kallt faktiskt. Vad pinsamt, det hade varit om du inte filmade. Ja. Det gjorde jag innan. Jag bara stod där och Sabina bara... Fan vad det regnade. Ja. Nej, säger vi hej då. Hello. När jag pratar med mobilen. Nu är jag och mamma på vårt hotellrum. Splidig var så grymt. Oh my god. Alla var så trevliga och mysiga. Jag träffade några av er och tog bild och skrev autograf och kramar. Men vi kan få hotellet så här och så här och så här. Och utsikt. Vackert. Och där är toalett. Och man är jäkligt exposed. Jag kan filma sig när mamma har gått dit. Oh my god, vad skön säng, mamma. Det var så skön säng. Kolla här, det finns ingen dörr. Eller jo, det finns en dörr som är av glas. Det finns denna. Och sen går man in här. Och jag vet inte hur man öppnar. Så. På sidan bara. Och så bara. Sitter man där på toa. Oh. Vill ni se mitt armband? Kolla. Vad står det? Fy! Kolla. De vinkar. Fan, jag slår på min i mobilen. Hej! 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 Är det bra? Jag själv. Nu vloggar jag med två människor samtidigt. Oj! Hej! Oh god! Hallå! Hallå! Jag måste väl säga grattis till Emma, vart hon nu tog jag in. Emma! Grattis! Hur känns det? Bra! Jag vet inte vad jag ska säga. Din typ! Woho! Vi är fast här. Vi är fast. Vi ska säga grattis till folk. Ja. Hej Elin! Hej! Hej! Också. Du har typ inte vloggat alls. Hej Klara! Hej! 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 Nu är det en vlogg! Kul! Det smakar på tea! Oh my god! That's what I do! Alltså, jag är så... Jag kan inte... Alltså nu måste jag få gå vidare. Så jävla roligt! Så jävla roligt! Allting är bara så jävla roligt! Alltså jag ser för jävligt ut i din kamera. Jag gillar inte din kamera. Hur du har en iPhone 6? Nej men åh nej, nu kommer jag börja gråta. People, like everywhere. Like, I don't know. Whoa! Hello!
Hello. Jag tror också att det var lite tårt när Hasse kom in bland folket. Folket var lite så här. Ja. Ska jag nu? Skåning. Nej. Dålig stämning. Ja. Jag blev jätteglad. Det var dans och håll igång. Håll igång. En skånska. Ja. Oj, jag filmar. Oh. Gud, jag har stått och filmat. Oj, det var värsta grejen. Ja. Bea! Jag ska filma. Alltså jag typ stått så här och så har jag pratat med någon och så har jag råkat filma. Typ i 5 minuter bara. Hallå, nu vill jag också vara med. Hej Memphis. Hej. Hej. Nu syns inte jag. Hej. Ja, jag blir. Nu är guldtuben slut. Ja. Sorry. Så här. Min också varit på idag. Ja, det var kul att bli först. Nej, jag är så trött. Hallå. Jag satte på det. Var är... Vad? Du la den där. Vad är den här på? Jag la den där. Oj, gud. Shit. Lassa, kristallet är kvar. Jag inte det. Say hello. Du, mobil är ljudlös. Kamerakvaliteten mellan 4S och 5S är underbart. Alltså skillnaden. Jag hatar 4S. Va? Jag förstår det, jag hatar också den. Va? Varför inte du en Canon? Jag har en Lumix